Så det är jättekul att lära känna folk och kontakter. Jag heter Erik Lissand Ranhög. Jag pluggar utvecklingsingenjör och jag är ju här i S-huset. Det bästa med min utbildning skulle jag ändå säga är att det är en bred ingenjörsutbildning som kommer ge dig förutsättningarna att kunna leda en grupp, att kunna utveckla en produkt i och med att det är mycket produktutveckling som vi kör och mycket i projekt. Så det är väldigt kul att få lära sig den delarna samtidigt som man kan få kontakter med företag. Det bästa skulle jag säga är våra fina lokaler, men också lärarna. De är väldigt villiga att hjälpa en och det är väldigt personligt i och med att det är lite mindre campus. Det bästa med Nollingen är att innan man ens börjar studera här på Högskolan Halmstad så har man vänner. Det är 10 dagar med bara kul. Jag var med varenda sekund för att jag tyckte det var så himla roligt. Man gör grejer tillsammans och man får sån otrolig sammanhållning. Och det gör väldigt mycket för att då i första dagen man börjar studera så har man redan pluggpolare. Man vet vad man ska och man är väldigt bekväm i hela situationen. Jag tyckte det var så himla kul att bli nollad och det var lika kul att nolla de inkommande nya studenterna. Och jag var ju med som sagt varje dag också, hade en stor roll i det och var mitt i det hela tiden. Och det är kul att se andra och liksom låta dem växa in i en grupp och bli polare också. Det är väldigt, väldigt kul.